vänsterbenet och högerbenet. Men vart är mina byxor? Johnny är ju expert då, så han håller alltså på att torka dem nu. Det är en del. Där är han! Där är han! Och hur bryter vi? Vad fan är det då? Det är vatten som måste skall. Kanske att det är lite roligt nu. Och det har vi tagit. Ja, det har vi tagit. Det är väl mjukt. De hade på att smälta. Hade du tänkt äta med den här gaffeln eller? Den är ju skitlut. Jävla tungt att smälta, kolla. Ja, de har trott att du är här. Fin mugg, man har tagit vilket bra där nu. Ja. Johnny Kyroman. Det här är min konstruktion då. Vad gör du, Johnny? Vilken fontän? Vad har du? Jag har flera liter. Jävla urlund, jävla fisk ur. Johnny, här är vi Mats. Han gör för lite. Han börjar få inget nytt till. Han är första elskjutare då. Det här gör att han läser tiden. Han har varit i kiosken där borta.